För varje gång jag kommer hit så känner jag mer och mer, oj, jag kan ta mig runt den här stan. Ja. Nu fick jag ett hotell borta på Gamla stan, i Gamla stan. Ja. Och nu, då kan jag liksom ta mig därifrån hela vägen till själva centrala delen av Stockholm. Ja, det är applåd på det. Så det kunde jag inte göra för ett halvår sedan. Det är kul att du säger borta på Gamla stan. Det är liksom så centralt man kan komma. Nej, är det det? Okay, jag har ingen koll. Men du låter inte så mycket göteborgare, tycker jag, i botten. Ja, alltså grund och botten så är jag smålänning till och med, men det låter jag inte heller. Så att... Fan vad snålt. Det där finns inte kvar någonting av nu. Åh, så att det är... Han ska jämt säga sådana där saker. Lyssna inte på honom. Kan du inte berätta lite om modeveckan för de som inte har koll på den? Vi kan väl konstatera så här, jag tror Isabella håller med mig. Den är rätt kvinnligt inriktad. Eller? Är det lika mycket alltså, visningar för manskollektioner? Det finns visningar som bara har mänkläder, ja. Jo, det finns ju såklart, men det känns som att det är mer visningar för tjejer. Ja, ganska blandat kan jag tycka. Mm-hmm. Har det varit, jajamän. Okay. Så men, det, nej, det skulle jag inte säga. Självklart är ju, ja. Förlåt. Nej, kör. Tycker du att det är roligt att gå på tjejvisningarna då? Är det liksom, du blir exalterad över klänningar också? Väldigt vackra kvinnor. Ja, det är sant. Nej, alltså, det är sant. Nej, alltså det är... självklart är jag där kanske får bevaka killmodet lite mer, eftersom det finns extremt många tjejer som bevakar tjejkläder bättre än vad jag gör. Så att, men det är kul, det är självklart. Du bevakar rumporna istället. Det är sånt ni killar sysslar med. Men nu när det är Fashion Week så är det ju alla, klär alla upp sig. Är det liksom viktigt att se bra ut när man sitter och tittar på visningen också? Alltså det finns sjukt mycket inspiration att hämta runt omkring, som du säger, absolut. Att gå och kolla på alla människor som är på visningarna kan vara minst lika roligt som att kolla på det som det kanske ändå är ännu mer freakigt där ute. Exakt, svensk mode är ju oftast ganska stilrent och enkelt, så det som man får se på catwalken är ju faktiskt det som ska säljas också, så därför så kanske inte alla vill sväva ut till någonting som inte folk sen vill ha på sig. Hur viktigt är det med front row och sånt där? Kan du sitta ett par rader bak och tycka, men jag får ändå nöja mig med det här? Verkligen. Igår var det sista visningen i Lindeberg, nästa sista visningen. Då var det en sån här moment där det kommer hur mycket folk som helst. Det är en sån visning då det kommer sjukt mycket folk. Och då blir det att fel personer hamnar på fel platser. Men jag tycker det är gott. Det är gött. Ja. Jag läste tidningen, de skrev väldigt gott om Lindeberg-visningen just. Ja. Vad tyckte du själv? Mm, det kändes väldigt internationellt. Väldigt kul att se. Mm. Vad är det som är på ingång då? Till våren visar de ju nu. Jajamän, det är en säsong före hela precis, tiden. Den här, 2013. Jajamän, det är extremt mycket ljusa färger och vitt. Det är ganska genomgående genom allt. Det har varit märken som vi har, nu blir det lite svart i alla fall. Då har de överröstat med lite vita grejer också. Så att vitt har vi nästan sett på varenda visning. Okay. Och då även på nedre delen av kroppen. Där man kanske vita jeansen är tillbaks! Yes! Eller vita shorts och vita ben! Ja! Fight på det. Ingen roll. Vilken visning, bara så här kort, har varit mest sevärd hittills då, tycker du? Mest sevärd. En visning som överraskade var Ida Sjöstedt. Den var väldigt speciell. Ida Sjöstedt stack ut.